32 Newton skissar grafen till y är lika med f av x som uppfyller kraven. Ett krav är f av 0 är lika med 1, det vill säga när x är 0, då har vi där, den där punkten. Och sen i den här punkten skulle vi skulle ha f prim av den är 1, alltså k-värde på den är 1. Ska bara pausa lite och sätta in linje. Har jag gjort den nu? Och sen ska vi fortsätta. Den andra nu då. F av 1 är lika med 0. Den här, om jag tar att det här är f av 1, så här är min punkt. Och sen skulle f av 2, här är f av 2, skulle ha k-värde som är 0, alltså y f-prim är 0. Så det betyder att jag går tillbaka redan. Det spelar ingen roll om jag vill här eller här. Det är upp till er. Eller här. Jag måste gå tillbaka redan därför att y-prim på alla dessa är 0. Så om ni väljer den här första som jag har gjort här nu då. Och så tar vi alla våra punkter. Så har vi, den här skulle gå tillbaka. Gå tillbaka. Och den här skulle inte gå tillbaka. I den här punkten vi ska inte gå tillbaka. Men vi fortsätter lite. Men du ska inte gå över den här linjen. Så. Och vi går ner så, men inte det går över den här linjen. Så. Kan den se ut. Okej. Så länge vi ska gå upp här nu, den är viktigt också. Här ska vi inte gå över den svarta linjen, därför det är tangent. Går vi över så det är inte tangent på mer. Så. Följer lite på något sätt. Mm.